Så här skulle det behöva se ut på fler håll i Jämtlands län. Gott om barn och unga. Även om befolkningen i länet ökade för första gången på många år förra året så räcker det inte. Vi har framför oss stora kullar som då går i sin välförtjänta pension. Och de yngre som skulle då sätta barn till världen och stanna kvar här och se till att vi blir fler. I väldigt hög grad väljer de att flytta från länet. För många har det så, gör så. Och det är bekymmersamt. Den stora frågan är hur trenden ska kunna vändas och vilka det är som ska flytta hit. Landshövdingen vill se fler invandrare och jobbar för att få hit en flyktingförläggning. Jag har en dialog som pågår med Migrationsverket om det. Att det är bara två län i Sverige där inte Migrationsverket finns organisatoriskt. Och det ena är Gotland och det andra är Jämtland. Och när det gäller Gotland så får de lösa det själv, men jag tycker att de skulle finnas här i Jämtland. Det är om inte annat en väldigt viktig inflyttarservice för de som väljer oss. Därför tror jag att det vore väldigt positivt och bra om människor hade som första port i Sverige, Jämtlands län.